Shalom, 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 ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid till er. أنا عاهم صلاح الدين بس في إسكار ترجم ليدو الله حاونا سيمينا بزينا زلنا Det är jag, er broder Saladin med er broder Sam som översätter. إز program زنقول قول حلفني حمش سدا زبالة أكال نزبالة سماعات تدبليو. Och det här är det dagliga ordet som vi sänder som är cirka 5 minuter. Det bästa ordet för den bästa dagen. لوم دم نزمعات زخون قال كنا كافلينا نيالة إسراء. Och idag ska vi ta del av 20:e dagen. لوم نكافلو قال كرستنا كنتي يسوس زلوكم أو أبز عالم خواني. Och dagens titel det är: Det kristna livet är att vara så som Kristus är här i världen. كنتي يسوس زلووري كونكري لكم زلو حج. Det är inte så som Kristus var tidigare, det är exakt så som Kristus är nu. مغنيات زنبورو اندحريلنا أم مسكال كله تقولوا تقوليهم زنبورو اندحريلنا سب كوين مدرسة مسؤول لجيزة تقولوا تقوليهم. För om vi säger så som han var, då kan det vara när han var på korset och han skulle hålla på att dö, eller det kan vara när han var här och vandrade på jorden. حجكن يسوس كم تزنبورو يكون انزلو. Men Kristus nu är inte så som han var innan. يسي نافتا أقدمو أبخا زنبرا كبر مليسكا أخبرني في المصحف كله. Det står i Guds ord: så som jag var i din härlighet tidigare, ta mig tillbaka i den härligheten. سلازي نافتا تخكلين ناتونا يكبر سفرا ياتي سولو بيتا. För nu har han gått in i sin fulla härlighet, hans riktiga plats. أبيمان أملاخ يسولو بيتا. Han sitter på Guds högra sida. أبيمان أملاخ مالت بقولنا أملاخ كوينو بلو مالت أيقونان. Att vara på Guds högra sida, det betyder det är inte att han är fysiskt på Guds högra sida. أبناي حيلي أبناي سلطان سفرا يسولو. Det är han är på den maktens och auktoritetens sida. At the highest power på det. Det är den högsta auktoritetsplatsen han sitter på. Nej, vad hack kristna. Det riktiga kristna livet. Kunde så hijjas eller Så som han är just nu, Kristus. نسخهم وأبز مدرخت الملالس كل خير. Det är när vi vandrar så som han är just nu här på världen. إذا نقرأكم زلوا قال نبأ أمرot راح ندحسب سك فيديو. Att det här jag säger till er nu, att bara tänka vanligt i sin tanke, det kan vara svårt. Spiritual understanding i det. Det behövs en andlig förståelse till det här. مزحفكم بس كم زيبل. I Bibeln står det så. قدام يوحنس معرف 4:9. Första Johannesbrevet kapitel 4 vers 17 står så här: كمت نسو زلوا كم أون نحنا أبز عالم زيا إنا زلنا مو بمعلت فردس تبعت من انتخيلونا بزي اتفقري أبانا تفتسمت. Det står så här: I detta har kärleken nått sitt mål hos oss, att vi är frimodiga på domens dag. Ty sådan han är, sådan är också vi i den här världen. يسي كمت نسو زلوا يدبل. Ser ni, det står så som han är. كم أدم ما نحنا أبز عالم زيا. Och sådan är vi också här i världen. يسي بمعلت فردس تبعت من انتخيلونا يو. Det står att vi skulle kunna ha frimodighet på domedagen. إذا بمعلت فردي لوازونه بمعلت كرايسس مالوتي. Den här dagen han ser på domedagen, det är på dagar där det är kris. يسي زتفعل على عينة كرايسس أبيوت أبدقات متاكيزي. Ibland när vi möter kris runt omkring i våra liv. شو عسي تبعت مدانكالوكا. För att vi ska kunna ha frimodig. كنت نسزلو سكومي خاسلها. Så som han är, så är du också. سلازم ما نم عينة فتنا ما نم عينة مكرا وقول حيلي يقول نعقدو كبلكا. Så vilken en omständighet det är, svårigheter eller motstånd, så kommer det inte kunna stoppa dig. وايتيل كان نسكنت نسزلو كومي خاف زمدرزلها. Och det är för att så som han är just nu i sin tro, så är du här på världen. نسخة ميدولو. Hur är han? نسخة ميدولو. Hur är han? متعرف قدوس وانجيل يوحنس معرف عسى شوعته. Johannes evangeliet kapitel 17 كابتن عيسران كلتن كم بقولكم إيه. från vers 22. إذا قال إذا قويتنا يسوع كريستوس قدمي مماتون متسؤون سلينا لسألي يسوعتي. Det här, det vi kommer läsa, det är Jesus bön innan han gick till korset och dog för oss. يسخنزي لسألي سمعوا. بأندنة فتومات كونوا علم كم تنعيز الأخ كان نذكر كان نقومنا عتاتهم كم ذكر كايوم أنت تفلسي نحنا حدا خمس قلنا أنا أباتاتهم نسخاون أباي حدا من أنت كونوا أنا نتذهب كاني كبري هبكوم. كسب إسرائيل سلسلة. Så från vers 22 till vers 23 står det:
Och den härlighet som du har gett mig har jag gett dem för att det ska vara ett, liksom vi är ett. Jag i dem och du i mig, för att det ska vara fullkomligt förenade till ett. Då ska världen förstå att du har sänt mig och har älskat dem så som du har älskat mig. Så som du har älskat mig, så har jag älskat dem. För att världen ska förstå att det du härlighet har gett mig, så har jag gett dem. Det är Gud själv som säger, jag har gett er min härlighet. För när man hör en människa säga så här, man tänker nej, han tar Guds ära, han tar Guds härlighet. Read your Bible. Läs er bibel. Det står den härligheten du har gett mig, jag ger dem. Sen fortsätter han. نتي زهبكان كبري بنت كريو أبتا أنا زلخو ونساتهم أبو مساي كهلو إدل لخو بزعبا بوتاخ أمزيحج. Och sen i vers 24 står det: Fader, jag vill att där jag är, där ska också det som du har gett mig vara med mig, så att de får se min härlighet så som du har gett mig, eftersom du har älskat mig innan världens grund var lagd. Wow. You see, Jesus Christus after أنا زلخو after أنا زقمطو after أنا زنبرو أبوس الصوت كأمساي كهلو سيدل لخو. Sen Jesus säger så här: där jag befinner mig, där jag kommer vara, där jag kommer få bo, där jag kommer vara, min närvaro, jag vill också att de ska vara där med mig. Och det här bönen har blivit fullbordat genom Jesus Kristus uppståndelse. Och nu är vi där han är. Just nu är vi där han befinner sig. I Efesierbrevet 2 från vers 6 till 7 står det så här: مسؤول أتنسأنا أبتزمت زمانات بعياون نتود إتبلوس أبتزوجو بكريستوس يسوس أبتعتنا من تخرج أبسمايات بكريستوس يسوس مسؤول أقامتنا. Ja, det är så här. Ja, han har uppväckt oss med honom och satt oss med honom i den himmelska världen i Kristus Jesus, för att i kommande tider visa sin överväldigande rika nåd genom godhet mot oss i Kristus Jesus. Det står inte att han kan sätta oss där. Det står han har redan satt oss där nu. Så vart befinner er kroppsliga natur? I Afrika, i Asien, i Europa, i USA. Men vart befinner ni er i er ande? Med honom. Rejoice. Gläd er. Tagosu. Var glada. Ni är bosatta med honom. All ära till Herren. Halleluja. Amen. We love you so much. Vi älskar er. Ni är värdefulla och segrare. Shalom. Guds frid.